No. Lo parcheggio lo so detto. Il terreno non so com'è. Akta dörren. Oj då. Den dunsar till sig så där. Jag tror att det kommer på. Ja. Vad anslutande på sådär. Det är en grannbröder som har en sån här KONE. Mm-hmm. Som jag har bortgått till. Ganska finis. Okej. Den säger också någonting. Plan 1, biljett halv. Ufa. Vänta vi tills den stängs då. Så vi är under morgonen nu och kvällar. Ja, jag ska bara avsluta det.